Hej, jag heter Staffan Werme och jag är kommunalråd för Folkpartiet. Vi står nu i den fantastiska studion som vi har byggt upp här i rådhuset för Folkpartiets räkning för att förmedla lite av lokalpolitiken. Jag står här med Lars Lundberg. Hej Lars! Hej! Vem är du? Jag är lokalpolitiker från Tysslinge. Jaha, och vad gör du här? Jag är här för att ha lagt en motion om att man ska bilda en landsbygdsnämnd. En landsbygdsnämnd säger du, men varför ska vi ha en sån? Jag kan i alla fall räkna upp att vi har redan idag 3 stycken landsbygdsnämnder. Tysslinge, Glanshammar och Östernärke. Vad är nytt med det? Dels så sparar vi bort 50 politiker i de olika nämnderna. Men vi ökar också effektiviteten i arbetet att utveckla landsbygden och skapa mer jobb. Men hur ska du kunna skapa jobb genom en ny nämnd? Vi skapar nätverk och vi för erfarenhet mellan de olika delarna av området. Jag vet ju att du är internationalist. Du gillar de internationella sammanhangen. Men här pratar du om det lokala. Hur får du det att gå ihop? Ihop med LIDE-projekt och andra EU-projekt så kan man skapa förutsättningar för nätverk och social service på landsbygden. Och det ger jobb menar du? Det skapar många jobb. Vi har ett LIDE-projekt nu där vi skapar mellan 10 och 20 nya projekt eller företag i Tysslinge. På landsbygden alltså? Ja, inom turistnäringen. Tycker du att politiken i Örebro är för Örebro centrum fixerad? Ja, rådhuset har gärna en syn om att väster slutar vid Vivalla. Men vi höjer blicken och ser Kilsbergen.